Let's play rank! Eller, holding abyss. Holding abyss, MSM, TSO, Wiggle, jag här. Här har vi CLG, Dampbarn, Dabbe. Vi har Tugtug. Hej! Seraph. Hej, och Halobalabababo, Yasuo. Och jag är Yasuo. Vi kör 2v2 på Holding Abyss. Där kommer bli swag. Jag ska bara byta lite ändringar. Som vad heter den? Men vad heter den? Just det. Jag vet inte, och så kör vi. Fan vad seg jag var. Hörrni, alla fida denna porron. Kom hit. Utan att döda. Utan att döda. Alla fida denna. Fida den. Jag har den fida den. Oj, förlåt, förlåt. Aj. Nej! Ha, alla fider den. Så har jag fidat den. Oj, oh shit. Ja, ah, du vill bli ännu fettare. Vad ska ni göra? Ping! Vad? Åh! Vad gör du? Hjälp mig! Det här blir kul. Samuel, seriöst, du suger bolle. Två punkkulor och en korvbit. En halven. Lol, vad enkelt det här var. Lol, men Samuel hjälpte mig inte. Ja, men jag försökte ju hela tiden, det var du som... I see! Dive! Dive, va? Oh shit, nej. Samuel, försök bara vara jobbig och inte missa. Nej, men jag vet inte vad som det är den bästa förklaringen. Och jäkla vad stor den är, Dabbe. Vilken då? Porro. En porro. Porrgubben. Porrgubben. Ja, det är exakt det vi vill. Oj, vad exakt vad enkelt det var. Ja, han är död. Yeah! Fan, jag blödde näseblod! Panik, panik! Näseblod. Näseblod, han. Jävla motherfucker. Hashtag näsblod. Fuck you, vi får. Okej, vänta lite. Jag ska bara stoppa papper i näsan. Det var inte bra, det var inte bra, inte bra. Men du brittiska. Inte bra, inte bra. Inte bra. Bra. Bra betyder det BH. Samuel! Ja, det gör det. Ha? Mycket bra. Inte bra. Ey, man ser lite ljus. Så du tror att jag ska in... Alltså, fan. ja, reflex. Alltså, hell. Jag livar. Ja, men vad fan. Face my wind, bitch. Ja. Vad sa du? Kontroll 1. Ja. Smörgås. Ja. Smörgås. Ja. Jag är typ min flick. Vi är typ 12. Oj, ulti! Min! Fuck you. Hossack! Hossack! Odabbe! Då jävlar alltså. Ja, då jävlar. Det här kommer bli kul. I got it. Pull le dodge. Le dodge. Fast det där var ingen dodge. Han prickar dig. Han bara dundunch. Jag pratade att han dodgar min. Okej, Samuel tar den. Alltså, lol vad du missar. Ja. Jag träffar ju mycket mer i vanliga. Ja, väldigt mycket. I världskrig. Världskrig. Dermot Clementier. Anne Wilson. And Tony Irving. Fan. Vänta lite, det är överblod här. Överblod. Seriöst?
Hur kan det vara, hur kan det vara mitt typ? Jag får den, snälla. Bös. Alltså jag blöder så fan. Doppa in rakt in i min. Ja men alltså, jag hade ju min pass. Ja men det gjorde fortfarande damage. Nej! Det gjorde. Han missade. Vad fan? Babushka. Abdullah. Men Abdullah! Lol. Åh, Jox! The same! Oha! Jag dodgade första, det var bra. Och så gjorde jag knocka upp så... Fuck you! Alltså lol, det kom... Vi lagar bajsröv. Alltså varför gick du på då? Vad fan ska jag göra när min klinga hög? Jag kan inte stoppa min gubbe. Jo, det kan du. Jo, du kan klicka S. Nej. Jo, kan man. Samma, det hjälper ju så jävla mycket. Ja, det gör det. Kolla. Nu trycker jag på S. Fast det laggar ju inte på dig. Nej, men du kan fortfarande trycka på S. Det funkar ju fortfarande. Du kanske inte ser det, men... Alltså, det funkar inte i lag. Eller knappen trasig. Knappen är kanske trasig. Fan, du hade inte ulti, va? Nej, det hade jag inte. Du kan kolla det sen. Fan också! Samuel, seriöst, lol. Nu gör du dina attacker, nu gör du det. Men nu laggar det inte! Jo, det laggar fortfarande. Sure. Du kan göra typ sväng. Sure, man dolig alltså. Lol, jag tar kills. Vadå, kossat mig alltså? Jag har aldrig kossat någon. Jag tänkte på att man inte kunde gå B. Tänkte på att det finns såna här saker alltså. Min fina E har längre CD än ulten, jau. Lol. Jau. Det är fuck. Le fuck. Oh, finally. Jävlar. Alla flash på uppen är du lös. Oh, the flash engage. Men vad fan? Flash engage. Ja, men vad fan. Oh, jag har inte den där dodge-grejen. Jag har inte heller någon dodge. Snälla, ja. Jag tror. Oh! Yes! Jag leftar, det laggar. Amen. Alltså lol, vi rekordar. Fan, vad roligt för YouTube. Men du... Laggar ni också, det är ju fan om synd. Det var jag inte beredd på. Jag vet. Var det bara för ganska så om du skulle försöka ljuga. Åh! Hallå! Oj. Hallå, Ugga. Hallå. Nej! Da save då! Vadå da save? The fuck? Oj, le fuck? Jag köpte boost up mobility. Ja men. Ja. Tack. Tack så jävla mycket. Varsågod, det finns en där. Kämpa. Fuck you! Nu tycker jag att hjälpa dig för det. Med. Let dead niggins. Vill du något eller? Jag vill att den här saken ska dö. Du är en sak! Jag kommer! Vad gör du? Du missar varenda gud. Jag vet, jag dodgar ut sönder. What? It's how you do. Det var utanför windwall. Jag var exakt precis på den. Vad fan utanför den? Jag var cheater. Kolla på replayen sen. Mkjog och cheat.se. Vad ska jag säga du? Så hittar du Daniel. Dodge. Oh! Charge up for what? Du. Är Sarah 4-8 eller 6-3? 4-8. Okej. Okay. I buy it in soon. Du, look! Daniel, kom då. NVSM, motherfucker. Okej, gör ingenting då, Samuel. Okej. Okay. Inte du heller, Dave. Jobbe! Nej! Samen, gör någonting! Men! What the fuck? What the fuck?
Ja, men du skulle ändå vara död. Fast nej. Fast jo, jag hade flash. Fast nej. Fast jo, det hade jag. Fast nej. Fast jo, det hade jag. Nej. Jo, det hade jag. Kolla på recorden sen. Gärna. Okej, jag har inte flash. Men jag hade ignite. Jag har icke ult. Fan dig. Fan dig. Vad du ska göra. Seriös, lol Samuel. Lol Samuel. Lenny. Patrik. Hej Samuel. Ja, jag sa dör. Ledaj. Holy crap. Vi är hälften av råtta, vet du. Hälften av råtta. Flyg. Det är goda grejer. Nej, nej, inte flyg. Ja. Det flyger korre, inte flyga. Gegisig. Hålla med. Vadå gegisig fegisgubbar typ? Vadå fegisgubbar? Det är du som en av dem är du ett exakt samma som du är. Wow! Vad wow, Samuel! Jag tuggar dig! Fan, ta det! Gjorde med flit, vad så mycket ut. Lepröplest. Samuel, Lisa, vad jag kommer göra? Jag kommer låta dem vinna, jag kommer stå AFK. Okej. Okay. Kul. Ja, men det är lugnt. Vi måste ändå fixa det här fort, för att snart så kommer inte Windows Movie Maker. Vi är klar. Ladda ner YouTube Movie Maker. Nej, det kan jag göra. Expecker! Jag är snabbare än dig. Fattar du? Nej, vi kör Lekembo på honom istället. Ja då! Alltså, jag tror Patrik är där. Va? Ja då! Värt att försöka. Oh shit, lag! För fan, Danne! Fy fan vad det laggar där! Jag kan visa, för jag har rekordat. Så ni kan se att det laggar där. Jag sa lag. Expecto! Yay! Fortfarande kul. Han är död ändå. Fan! Han är död ändå. Han får ju inte upp livet direkt. I'm watching her. Vad fan har det? Åh, fitta också. Ja, där hörs. Hej hej Samuel, hej hej. Hej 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 hej. Shit. Ja. Samuel, vill du vinna? Hör jag gott allting? Ja. Ja, jag GG. Let dodge allting. Det var allt för oss. Hejdå! Hejdå, jag var dampbarn! Ja.